god morgon. Jag vaknade för ett tag sedan. Har läget och redigerat bilder på mobilen. Jag ska skriva ut massa bilder som jag kan ha till min almanacka. Så jag så här, vill jag dela in dem i färg. Så jag börjar med den rosa. Vi ser. Så där är lite rosa bilder. Så tanken nu är att vi ska köra till tippen och slänga massa kartonger som vi har. Fy fan vad mycket grejer, alltså jag får knappt ens plats i bilen. Alltså jag fattar inte att vi kan ha så mycket saker, alltså jag tycker fan att... Är det normalt? Alltså är det någon av er som är på soptippen typ varannan vecka? Alltså jag tycker vi är där jätteofta. Sista. Alltså vad är här? Jag har 50, 70. 50? Nej, jag tar 70. Men det här är inte... Ser det här ser ut som en landsväg? Ja. Nej. Där står han, ser jättearg ut för att de just nu håller på att ta plastförpackningarna. Och han vet inte var han ska lägga det nu. Det var lite kul. Nu har vi gjort lunch. Vi köpte bröd. Sen har jag... Vi såg på den här dokumentären om avokados. Så då kände jag att jag ville stötta kartellerna. Så jag köpte avokado. Och sen har jag tung salt på. Och Sebbe, vad har du på din? Beskriv. Skinka från Lidl. Ja. Här är busen. Se! Ska du ligga in där borta? Hon hatar mig. Kom här! Kan jag ligga hos mig? Kan du inte ligga här? Kan du inte ligga här? Kom till mig. Vilka människa. Alltså hon har blivit så stor. Tänk, alltså hon är bara några månader gammal. Hon är stor som en jävla häst. Alltså hon är lika stor som Selma. Hon har snart växt om henne. Åh, lilla haltande Misi. Ja, hur är det med tisitasen? Vi har bråkat så mycket så vi kan inte ens åka i samma bil. Nej, hans bil har inte gått igenom besiktningen. Så vi ska ta två separata bilar till hans pappa. Så att... Fitt. Skit. Så att han kommer hem igen. Och så ska vi runda på Ikea. Okej, det var brist i kommunikation. Jag skulle inte ens med på Biltema. Så jag körde hit här totalt i onödan. Alltså man blir ju idiot, kör snabbare. Alltså jag körde här på riktigt 5 dagar i veckan i flera månader till och från jobb, och jag har aldrig någonsin varit med om att det har varit så här mycket bilar på den här vägen samtidigt. Vad fan händer? En morgon, det var när jag och Sebbe åkte tillsammans till jobbet. Precis här så kom det en bil typ i 80 och här är typ 40. Körde in i min, eller jag träffade typ inte min bil utan han träffade min sidospegel. Så vi stannade i bilen, Sebbe bara rusade ut ur bilen, tänkte slå ihjäl den här killen typ. Jag typ bara sprang efter och bara, slå han inte! Och han bara ställde sig och skällde ut honom. Klockan var typ så här, vad kunde det vara, typ 20:05 eller någonting. Så jag bara stod och skällde ut honom. Och sen så kom han fram till mig och bara, förlåt! Och sen så typ sprang han till sin bil och körde iväg. Men jag tror, alltså typ hans sidospegel gick åt helvete. Som tur så hände ingenting med mig för den är av plast så den blir inte skavd. Och den sitter kvar. Men det var... spännande upplevelse.
Och sen så har Sebbe krockat borta vid korsningen där också. Det är därför han har glödur. Så allting händer i Liatorp. Nu ska vi provköra den nya Kian. Ta nu inte sönder den i vallgraven. Det var ju den fanns med. Jag håller på att göra frukost. Det blir plättor med blåbär i. Därav den konstiga färgen. Ni är jättehögt upp. Jag når inte upp. Men jag ska visa er vad vi köpte på Ikea igår. Så vi köpte såna här stjärnor som man hänger upp. Så två stycken. Så en ska vi ha här i vardagsrummet och en i köket tror jag. Sen har vi inte jättemycket mer fönster. Och sen även sladd till och lampa till. Vi köpte presentpapper. Vi hade Ikea förra året också. Oj, mamma. No! Ja, vi hade Ikeas papper förra året och så var vi väldigt nöjda med det. Och sen en sån här. Sen de här. Jag ska köpa en sån här gran. Och så ska jag ha dem i. Och sen de här fick jag köpa till Sebbe. Skitfula verkligen, men han vill ha dem. Vad sa du? De blåa kulorna var jättefula. Nej, jo. De är fina. Nej. Och var jättefina med vita ögon. Så det var allt som vi köpte. Så jag ska lägga detta i en låda. Så vi har alla julsaker på ett och samma ställe. Sen så tror jag att jag ska göra en hel video på när jag julpyntar i lägenheten. Men det är ju ett tag tills dess. Det är fan bara oktober. Och de här atomerna delar på elektronpar för att uppnå ädelgasstruktur. De har elektronpar gemensamt för att uppnå ädelgasstruktur. Till skillnad då från jonföreningarna där elektronerna... Det har nu gått några timmar sen senast. Jag har pluggat och haft livskris och pluggat igen. Men nu är jag färdig. För då? För idag. Och med det jag skulle göra denna veckan. Så vi ska alldeles strax köra och handla. För vi behöver lite mat inför veckan som kommer. Ja. Och jag har hämtat ut paket. Så här har vi lite vad jag har köpt. Lite papper. Vad gör du, Selma? Hon vet inte vad hon gör. Nej. Vi har städat typ hela dagen. Så nu ser jag ändå helt okej ut. Det är lite mer grejer som vi ska plocka undan. Typ det där. Typ det här. Men annars ganska okej. Nu får ni se lite av lägenheten. Alltså jag är jättestökigt sovrummet. Men ingen ska vara inne så. Jo. Det är lite Siri. Så här har vi den fint och sen har vi fixat i köket för att ha lite disk att ta hand om och annars städat. Det har tagit lite tid men vi är färdiga och nu så håller jag på att sitta och måla lite. Alltså jag har skrivit ut de första klistermärkena nu som jag gjort och alltså jag hade ju en idé i huvudet på hur det skulle bli. Men alltså jag trodde fan inte att det skulle bli så här bra. Hey, we fucking won this mate! Alltså det blir skitbra. Om ni kan se här. Alltså jag är så nöjd. Så jag har gjort dem med lite olika storlekar och sånt. Så jag ska klippa ut så att jag har och alltså jag blev riktigt nöjd. Klockan är 7:20. Så vi gjorde lite snabb mat, lite kommer bör. Sebbe.
Och så kommer bröd. Sen vi bara äta lite och sen så ska jag måla fler grejer som jag ska skanna in och sen fixa. Jag tänkte göra lite hudvård. Och jag ska göra en ansiktsmask. Jag tänkte faktiskt använda denna. Alltså jag har fan dratt ut på den här masken för jag vill ju typ inte använda den för att den är jättedyr. Men sen samtidigt, jag behöver ju använda den om jag köpt den. Det kan ju som jag skulle massera in detta serumet så. Eller det var inte rätt. Ja, jag fattar typ ingenting. Så då. Och detta var nog mer rätt. Ja. Oj, så han fel om mig. Alltså den sitter ju bra på ansiktet. Det känns inte som den kommer hamna av. Fan vad liten den var. Den täcker ju inte mitt ansikte. Nej. Jag som har stort huvud. Så här är det som jag målade. Det är de första. Hallå. De första jag gjorde. Och sen så gjorde jag dessa. Så jag har hållit mig i samma liksom. Jag har använt samma röda färg. Bara att jag har använt olika mycket vatten med den. Så det är därför att den typ är rosa på vissa ställen. Jag blev faktiskt väldigt nöjd. Sen så gjorde jag ju klistermärken. Som jag har alla här i. Kan jag ta ut. Kolla, visa lite. Här är en. Oj. En till strumpa. Här är en organskula. Ja, jag gjorde en text bara för att. Ja, varför inte. En krans. Alltså det är verkligen jättebra kvalitet. Alltså man kan se här. Man ser alltså verkligen samma färg. Och samma struktur och allting. Så det blir verkligen jättebra. Så de här ska jag använda när det är dags för att göra december. Så, det var faktiskt allt för denna vloggen. Jag ska inte göra så mycket mer. Men jag hoppas att ni har tyckt om den. Fast den var jättetråkig. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!